jag förstår. Hej, jag heter Ola. Jag jobbar i svenska och är lärling i 13-faget. Hej, jag heter Ingrid Lisse och jag är scensoperatörlärling till Sanyik Tines. Hallå, jag heter Hans-Anders Uppström Kvernmo. Jag är 19 år och kämpar med hockey. Jag bor på Stjördal och arbetar på Kottene på Tiller. Och har det som tar med. Hej, jag heter Greta. Jag är lärling här på Sanyik Tines. Första året som CNC-operatör. Ja, hej. Jag heter Sindre Sakaliasen, tømmerlærling til Vedakke. Jeg heter Mats Mo, jeg jobber for Vedakke, og jeg er tømmerlærling.